Super Pocoyo. Där är Pocoyo. Hej Pocoyo. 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 Nej. Vadå nej Pocoyo? Inte Pocoyo. Är du inte Pocoyo? Vem är du då? Kan någon av er gissa vad Pocoyo är idag? Han är superhjälte! Ah, jag förstår. Manteln, P-et. Du är en superhjälte. Super Pocoyo! Super Pocoyo! Oj då. Wow, du är verkligen en superhjälte Pocoyo. Pato, jag tror att Pocoyo vill att du ska leka med honom. Super Pocoyo och Super Pato! Så vad är Super Pocoyos första uppdrag? Super Pocoyo hjälper vänner! Vilken jättebra idé! Wow, Super Pocoyo använder sin supersyn för att se om någon behöver hjälp. Som en fågel sitter fast! Sitter fast? Ja, jag är inte säker på att hon verkligen... Du förstår, Pato, Pocoyo är en superhjälte. Han vet vad han gör. Super Pocoyo! Du har visst fått syn på en till som behöver hjälp. Lula. Men det ser ut som om Ellie bara vilar sig. Nej! Ellie sitter fast, Super Pocoyo! Men Ellie, jag tror att Pocoyo bara försökte att... Men ser du inte, Pocoyo låtsas bara att... Åh nej, Pato. Pocoyo känner sig nog inte som en superhjälte längre. Du kanske ska gå och muntra upp honom. Pato? Oj, Pato, det är din hatt. Hjälp, Pato ser inte vart han går. Åh,
det måste finnas någon någonstans som kan hjälpa Pato. Kan någon av er komma på någon som kan hjälpa Pato? Superpokojo kan hjälpa honom! Bra jobbat, Pocoyo. Det blev en superdag i alla fall. Hurra för Pocoyo! Hej då! Vi ses snart igen!